Välkommen till Gatubil Sveg. Funkar det? Ja. Håller du på med här borta? Mm-hmm. En ny house tour eller? Ja. Ja, här ska vi se. Här har man på så lite nytt gräs. Yes. Ja. Klysch! Står på samma ställe som sist. Ser du de här märkena här eller? Ja. Det var när jag slängde runt den där jäveln. Det blir som vall här. Eller? Det ser tungt ut det här åt dig. Lite mygget var när jag höll på med den här, eller? Ska du ha pool hela den här ytan eller? Nej, jag kommer börja där och sen är den 5,5 lång. Typ. Mm. Kanske. Blir däck så här runt så här, eller trapp här blir det. Däckar. Men då behöver du ingen åt mer fäktare. Nej, jag vet. Köper robot nu. Pappa hade ju köpt en sån där jävel. Grannen. Va? Snålgris. Vad sa du? Jag är delad med grannen. Jaha. Ja. Jävla snålgrisjäveln. Ja. Med taxi Kenneth. Ja. Vad snåligt i alla fall när man går ihop i jäveln sådär. Ja, du menar att du ska simma här då liksom så här. Ja. 17 längder varje dag. Innan som man går på jobbet. 5,5 meter. Hur många meter blir det? Mm. Måste kolla så att man har rätt växel i så att han inte sticker den här jäveln. Det ska funka eller? Hey. Vi får tacka Axelssons cykel och sport. Ja, det är för 18 hästars formula. Fattar du inte du då? Nyservad. Hur mycket vis är det? Ja, det är väl 450 ska jag tro. Jag körde innan sist och körde rakt i bänken. Nej. 4:30 söndag morgon. Ja. Hästarna ligger kvar. Han. Fräsch! Här är huven då! Thumbnail, vänta! Vad sota nu då? Det är en gammal film från förra helgen. Hur så att de sover där? Ja, det är på sig det. Va? Ståke? Brännskiva var snabbt. Vända av veckan, slaget brunnen. Därför gick det inte helvete. Han gick som fan den tog. We'll be right back.
dig. Ja, nu ska vi gå. Är det här en röd linje alltså? Nu kör vi. Vad ska vi göra nu? Mäta Ahlberg på TB. Sen jävla ska vi åka och kolla på skoter och dricka öl. Klockan 11. Ta en kasse kir och gå och kolla på snöskoteråken. Vad stökigt det var då. Ja, vad fan, det var lite byggen på grejer. Så är kameran, eller? Leo-bänken. Åh. Här är han. Liket. The magic. Vart har du dead caten då? Ja, jag vet. Vet du inte vart han är? Du tog med han. Men nej. Jo. Nej, nej, nej. Döpa. Nej. Jag har hört på klipporna. Dra upp den där då. Kan upp den där luggen, säger du. Jo. Luggen. Han tappar fokus. Kan upp luggen. Det är ditt jobb, det är det. På plats eller? Redo. Du då? Fan vilken god skruv, det är högtalande. Vad gör vi? Kolla luft. Sen då? Så att vi är klar för ruggen. Sitter själv tröjan? Nej. Ta någon timme innan som går in. Fan gör jag. Ska du då? Fan farmor och farfar är det. Du står där på topp. Jag vill ha dig i min Volvo 240. Åh fan, vill man ta med sig jävlar in? Jag har varit i din fitta. Slicka, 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 slicka. Vinsten nu. Har du vunnit? Jajamän. Ja. Har du rotaxen? Jajamän. Känns så bra. Ja. Då har vi med startnummer 155. Har vi Lars Lund. Bygg om lite i natt bara. Vad sa du? Bygg om lite i natt. Helt sjukt. Helt sjukt. Varför kör du? Va? Varför kör du? Maskinskår. Tjena. Är du för en freestyle-mackan? Hamburger-mackan ikväll. Oj, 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 det här blir tajt. Nej, Kent tappar sig. Terje är före. Kan Kent skära undan här? Nej, jag drar inte. Vad fan? Tänk på att ni ska stå sen. Nej, jag ska inte hålla. Jo. Nej, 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 nej. Nu ska vi se här då. Då väntar vi på Jonas. Ja, hur gör du? Ja, hur gör du? Det räcker. Det räcker. Det här är någon båtsprit. Ja. Spanien. Spanien. Det är alla redo? Grönflaggen är uppe. Nej. Jo. Ska vi se här. Alldeles för yr. Men Steven sa att han skulle gå på full throttle som han sa. Vad bra. Ja. Vad säger du Steven? Det är slut. Det är slut, vadå? Sista. Jajamensan, då börjar vi linea upp nästa hit. Då har vi start nummer 92. Erik. Grogna! 202. Vilken jävla hjälte! Tjena! Bästa tröjan! Det är statusuppdateringen. Kör den där. Kör den där. Bekväm från kameran. Jag. Skrattar du för? Det är på Watercross. Gatubildsväg ikväll. Stjärnlös är jag bara. Ser ni inte han på Rudisgången den, då är... Ja, då vet jag inte. Då har han troligtvis varit Ross. Mantorp, september. Ja. Det är ju skit där. Du måste ta en taktikvila eller så. Nej, nej, nej. Nej.
säger du? Fy fan vad det tar i. Är det andra flaskan? Ja, är det på? Nu är det på. Så här ska du ha en jävel. Nu glider man på fem och håll. Och smaka nu TB. Felix, går in på... Nu är det kall. Går in på andra flaskan redan. Oh. Kommer inte du stå där? Vid 10 ikväll kommer du ligga och sova du? Nej. Jo. Det här är Sveg. Kärlek och midsommar har jag hört. Det är det. Kom med dig, Maxan! Jag ser ingenting om jag får med dem eller någonting. Det är Kirrally! C3 eller? C3. Ja, stadsuppdatering. Vi står mitt på Sveg, Björn, fastkörd. Jag börjar bli för gammal, jag måste skaffa barn. Felix som är. Felix som är. Måste skaffa barn. Jag går fel, måste skaffa barn. Diskodans. Ses vi där. Jag kommer. Den sista grejen. Stanna. Somnade, det är Felix då. Kom nu, säger jag. Nej. Ta min motor och åk nu. Hörru. Ja. Hoppa in i bilen, säger jag. Välkommen till Gatubilsväg. Thank you.